Ja, ja. Kom along. Ja. Kändis här, Steve. Kan vi få ett good morning Grästorp? Good morning Grästorp! När man ser den här leran och kladdet i de här spåren, och så inser man att nej, här är det ingen som har kört. På den här, om du trycker och håller inne den närmsta här, då kommer hudden upp. Och så kan jag trycka in. Trycka till! Ja, ja. Stick i steve. Stick i stev. Men då så, det är bara att dra då. Det är på väg. Den går att filma din fina roadbook där. Ja. Det är ju en del roadbook där uppe i Dalarna där med. Ja, jag blir nog någonstans. Skriva böcker. Ja, ja, vad roligt. Vad intressant. Nu har de dragit iväg de flesta. Tjenare. Hej. Hur går det? Ja, det går fint. Det går gött va? Ja. Är det tumman av mig nästan här? Man kör in och kollar på alla mejken där. Och lite annorlunda att sitta och följa en GPX-bil. Ja, det blir lite mer aktivt så. Det är när man liksom ser det nu, eller så. Det är nu man förstår. Alltså, hur fan kan de köra i öknen mitt i fan ingenstans? Ja. Och hålla koll på roadbooken samtidigt som de ska navigera. Ja, det. Ja, det är klart. Det var Steve som gjorde bredsladden där. Det är så. Nu är veteranerna tillbaka. Det är som en kille från veteranerna. Har det varit bra? Det har funkat. Ja, vad gött. Funkar tekniken också eller? Ja, det är... Eller strular det? Ja, det är lite svårt med... När man inte kan klicka den här. Ja, ja, ja. Just det, just det. Men det har funkat med tripp och ja, så det. Ja, har funkat, men sen funkar ju inte det när jag kör fel. Nej, nej. Nej, jag har ju inte tagit höjd för det här. Nej, jag tycker det var riktigt bra roadbook och
Ja, det stämde jättebra. Ja, skoj. Kanon. Första försöket godkänt. Ja, det är helt klart. På vägen hem. Jag körde upp och köpte platten med. Ja, skoj. Ja, jag såg lite, de filmade lite när ni var och fikade. Ja, det var varit skitroligt. Ja, ja. Gött. Det verkar som de flesta ser glada ut när de kommer i alla fall. Ja, var det fint. Ja. Ja. Roadbook.